rifle and loot. Drink up, me hearties, yo ho. We kidnap and ravage and don't give a hoot. Drink up, me hearties, yo ho. Let me do the job, I don't know. What are you doing? Huh? You mean someone has actually been here before? Ooh! Summoning pool! Summoning pool! Ah, drack oj! What the hell? Har inte hänt det? Har inte hänt det? Facepalm. Little no Peter. Little no Peter. Ja, kommer efter att det är störst vi att tillståndar som inte dott ny i lava eller. Men vi börjar så imorgon. Inte vet det. Jag har alltid för att lepa ner lite. Alltså, jag vet inte hur det är det här Simon, men det är ängst så går säga att det Simon, är ängst så går säga att Levi skulle dodga dig tvätt pengar nu. Ja, det är coincidence. Det är attention till honom. Wow, det lika jobbar. Yay. Men att det är project. Som är så hej. Jag vet inte, jag har aldrig haft trutjar av mig. Ja, men det sa han hej när jag döj. Kanske det är ju, du särsta mig. Det är lava, fuck you. Ja, det är den som är det i lava. Katta blintan one eye. Uncalled for Simon, uncalled for. Okej, för jag inte. Like your mom, men hon kommer lukka. Okej? Trappa dit! Trappa dit! Au! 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 Inte, alltså man måste se när ska Åh, jag har kittlat. No! Åh! Teka! Han leipar av mig, crazy bastard. Så är det. Mr. Skinner Skekvar! Oh, nej! Att suck you. Slära med det vatsor. Can't get me now, sucker. Wow, så är det jag kan växa. Ska vi färra ner och trapporna eller katt? Nej, du ska tänka med den jonta deko. Ja, men jag kan inte rädda så jag har inte sett det. En ordlands hacker. Nej, okej. Get out of here! Den har till hus nu. Ja, okej. Vi ska finna vägen. Oh! La la la, denna till husen nu. Du. Wow, här är en Pikmin gang och stuff. Uh-oh. Alltså, leipa! Ich släpp av mig. I've done nothing wrong. Nej. Okej. Ja, det är cool. Det är cool, man. Det är cool. Ah! Jag har dock shadet med. Hur är det vi släpper här, Matti? Här är på stan. Ja, men jag vet inte vad det är. Ja, oj, Jacknut där. Jag finnes det här. För jag gäng upp i toppen och finnes det här gräva ut till lockor. Ja, på ena. Ett är till påstånd nu för super easy mode. Till bara super. Ja, på ena. Jag funderar vad det är. By the way, jag plantar allt och kan det awards. By the okej. Okej, så då skulle vi hänt... Ja, jag fan vet. Oh. I can't See you later, Levi! I covered them first. You didn't see it. Jomma. Så, kjem du levererer hit etter min awesome net award farm. Wow, cooler, huh? Cool då! En ser till den bästa och enaste net award farmen som du nägande ju ser. Ja. Kan vi att du får hit etter en liten låt chat. Okej. Ooh. Här är så. Gas me! We're the fire, man!
No! No! Can it? Come on, Simon! Come on! But toes! Come on! Det var pigmen! Det var grisarna! Ja, it's very fun att ta time! Nej! Jag vill inte äta mitt smör! Oh wait, han bränner inte. Det var grisarna! Det var rätt att tjäna lugga och tog runt där också för att bränna i nätet. Jag kanske börjar mat. Jag får nöjd. Nej, jag också vidare med. Och jag har kittla! Come at me, bro! Uh-oh. Jag kunde faktiskt återstömma. Ja! Right? Men så må vi nå så här till jag har snackat trätla med jag rast. Jag så när så för hem efter Maja Treja. Yeah, kan du starta? Okej. Efter Maja Treja nu. Alright. So, yeah. Det här är inte så utlätt. Då är det vi sabotera pastallen. Kan man aldrig... What the? What? What? Go to the other room before entering. Whatever you do, sign. Whatever you Wait, what? First. Fuck, man! Can... Hey, tit. That's something! I trust you, Sign. I trust you. Hey, tit. Men... This could not be a trap at all. But No. tit, personal only. I feel quite personal. No. Men... No! Can... Slave room. You're free, man. Help us, please. Slave room! Help us, please, man! Hey, Oh. help us, Pussing man! enter me there! Cassandra, Go to the library. Stuff for the card! What the? jag spör till dig att läsa sövn i Astrid till att du är the narrator. Yeah, but no. Oh, I know. He's here. Some Okay, kind of some kind of force is preventing him. Oh wait. Some kind of. Nej, Lukas man kör vid udars nu. Nej, sövn har aftast av etchen. Hittar bara att Ah, okej. Temo teacher. Nej, ni sa att det don't go to... Since the meteorite Here's crashed out, here's some gold. there's been obsidian particles going underground. Then he and his Endermen came here and they captured us. So we could mine the obsidian for them. We need to attack him and his Enderman. Oh no, we need to attack his where is his Enderman? Oh, Oh, Let's do dang. this. If I thought that... Wait, är det inte Ja, där kan bara gå. Kat? Är det inte vi skulle ner nu? um, Jag vet inte när kraskar får när det vill säga det. Du säger att vi skulle över till Bolleshamn. Library, jag kom. Jag har bara chillat. han ska heta Carl Server, som vi har vid, ja. Kanske, jag tog på höger. Du på fel. Oh! Det är... Quick Det är en couple. labyrint. I want to see some. Okej, Och vi let's tar switcha. enchanting tables här och få ett all kraftig svärd. Det är sjuska. Okej, som du alltid vet, hvis man alltid har en hand av en vecka så ändrar man, det går inte kväll. Men jag får bara ta chansen nog en gång så Som nu det- ända vinst. Suttja her så är det labyrinten inte gjort som du säljer vilstur till inte stöd Lujas det. Så... Så förra sätten så är vi gjort till att faktiskt vara samma ställe. Wait, no, wait, Extra nej, ljus på inte. utbild. Oj, jag vill bara veta med den här kysten där jag stannade. Nej, här var inte det. man! Vi trippar 9. Okej, kom vi till Tekon. Kan jag få den? Enchanting table. Men apparently it dog igen så... No enchantment for me! Ja, vad ska jag erkänna dig som kan enchanta? Jag har givit dig jattene by the way, Jag Simon. vet. Jag glömde jag tjäna.
Skal jeg gjøre et tre, by the way? Ja, Nice. best tre. Ich knockla med Janus. Ja, men jeg var et lag. Men jeg har langt brukt alt det der. Okay, kat. Skal jeg enchant oss for det, Levi? Jeg har tjej level. My sword. Alright. But you won't get it back now! I will just read that. Okay. Hey, tjej. Du... Cash du? Her. This Go. Okay, skal du nu? Og ja, vi skulle gå man i... Jeg er sikker på at det er et strikt av vildkjøttløs der. Jeg har ikke enda av jeg dodger, jeg heter han Luika. Ja, jeg halte boken etter som vi skulle finne, så kom ut at du. Bo? Åh. Ja, det er ikke hvis labyrinten jeg finner ut at det, men ja. Nei, Seriøst. ikke problem. Au! Bastard! Jeg skal ikke ete. Jeg hjelpte deg med. Jeg skal ikke ete. Have a cake, man! Åh, jeg ser ikke til, så nå er det ikke spytt en Du har porkchop. kaka. Wow! Jeg hjelpte deg med å finne ut. I turn off the heat with my phone. Et! Et kake! Ah. Jeg vil ete kake, men det kan ikke. Let's go. Remote like at the off. Enchanting table. Åh, på den måten. Storage. Hvordan slår jeg den ned? Ja, hvordan slår jeg den ned? Han har lagt på et sporning kitchen. Jeg er også bare på grev, ikke vet. Oh my god, obsidian! Oh, Rocco Tears! Jeg har tvær stacks i Gertit. Vi må splitta the loot equally Det her. er det. Levi. Titta en halva stack upp här. Du er right. Och FI1. Det är så jävla som det blir. Ja. No, Levi! 2 til morgen, 1 til døren. Tid skal fra meg, ne? Ah, det var ikke det. Fuck. Ja, vi får på med det. Ok, kapteinen først da. Ja. Jeg tenker på båen fra han. Hvis vi skulle gå. Fuck, fram etter. No. Hva er det? This will Welcome to the Endermines. Where är det där nere? Jag heter något att han inte du. What is that? Kuta! Og, kom hit, Ron. Han ser inte ut som en enterman. Han er ikke svarster. Här är det. Jos. Vi... Send av en date. What? Just follow the lights, man. Wow! Can't you? Har du det nægga? Ja, kom. Kjørt nægga tykkene da? Jeg tror du ikke. Har ikke vært gjennom obvious. Jeg er nok sikker at det er han. Ja. Jeg tror ikke. Vi får til at någon. Nei, jeg føler meg ikke at vi var trykket. Jeg er nekker mer affære noe, men... Here no return. Okay, tit. Are you No ready? return. Nei, du sier ikke leda godt. If I don't return, how my stick? Åh, det jag har den spelar för också hämta till att det är bara cobblestone som vi stannar. Tells you Uncle Ray for. Yep. Oh, My shit. God! Jag är säker på att det är rätt att göra, men okej. Yeah, I don't mind. Oh! Tit? Cut. What the? Oh shit! Onkel Honkra ska du uppe. What the fuck? Okej. Något så brutalt. Ja, helvete, Henke Cheton. Upp eller ner. I say up we go. Up, up, and away!
Ooh. Why did I not bring my netherworts? Vet du, er ikke health potions litt joie? A little bit ago, yeah. Laziness gift, hva er det? What books? Question du? Hva er laziness gift? Jeg kan ikke ut for at det er sånn begått senere nesten. Det er faktisk... Jeg fikk messenger av rum. Queer magic rum. Jeg leste, it'll bare useless magic. That's the way I roll. Cheers, matey! Cheers, mate. Skal du kjøre? Ja, skal vi få hvor jo? Ja, jeg spør, vi skal til skala og sådär. Så må jeg tenke et annet. Er ikke hvor jo? Focusing on weakness? Hell no. Levi! Cheers! Cheers, mate! If I redstone torches. Ja. At du så at dynamitten kom fra Janne. Hva er det 18 for? What? Fuck. Jeg så kan nå grave i kjøkkenet. Jeg får bare græskar igjen når Emily og Battelig. Og shade etter meg. Ja, det var et kopp. Ja, jeg græskna et skjelett skytrett med. Wow. Hallo? Hei, shit. Jeg vet ikke. Jeg vet ikke det. Det er forskjellen at kom alltid litt til rum der som blir grava nyer. Hvor slipper skjut aldri? Søs. Men hva skjer det? Det er rum her som blir grava nyer etter. Her, up or down, Right. og det? Ja, er til å holde. Onkel just skilte alle rundt om, va? Up or down, up or down. Det er litt bare stå. Okay, ja. Det er skite for meg, ass. Dit er det var jeg kan skyte alt. Nei, det er det beste påstand da, bro. Men get you ut, vet du. Og jeg skal få Åman, eller? Hva først du, Simon? Jeg får opp at du. Oppa. Hva var det? Det vanlige. Her opp. Ja. Det hattar ikke dette. Hvor er sånn her kan man ta på? Før? Ta så vi sover. Er det skallet til batten over det? I don't give a shit. Don't give a shit like a boss. Jeg kan tenke et. Så det som tar hadde vilja haft okkur til at just være færre henda vei. In the mineshaft, will stay forever. Vet mig allt bara ridiculous, allt det där cobblestones som det kanske är.